Det sker en mycket snabb utveckling av drönare och även hur de används. Här är de 10 mest intressanta drönarbolagen. Jag heter Johan och den här kanalen handlar om regionalt elflyg, EVTOL och drönare. Fortsätt gärna att kommentera, det är jättekul och lärorikt för mig, så ös på med kommentarer och prenumerera gärna också om du inte vill missa någon av de kommande videorna i det här ämnet. Till skillnad från regionalt elflyg och EVTOL så har drönare redan fått sitt kommersiella genombrott. Den vanligaste tillämpningen hittills är att använda kamera och sensorer för olika typer av videoinspelning, inspektioner, övervakning och eftersök. Och även militära tillämpningar finns sedan rätt länge som spaning och bekämpning av mål. Nu börjar nya tillämpningsområden att dyka upp, framförallt inom transport, men också inom allt möjligt som brandbekämpning, skogsbruk och rengöring. Utmaningar och farhågor finns det en hel del av när det handlar om drönare. Buller, integritetsfrågor, drönare som kommer in på flygplatsen och krockar med både privatflyg och kommersiellt flyg. Och hur terrorister och kriminella kan tänkas att nyttja sig av den här nya tekniken. Precis som vid alla större nya teknikintroduktioner så går det att använda tekniken på bra sätt och på dåliga sätt. Det finns bra möjligheter och dåliga möjligheter. Men jag är helt säker på att det här med drönare är någonting som kommer att påverka våra liv ganska kraftigt. Och jag tror att det är inom området mindre leveranser som vi kommer märka av de allra mest. Inom EU så pratar många om att det är 2023 som är året då drönarleveranser och annan verksamhet kommer att växa kraftigt. För det är det året som man tror att EU kommer att vara klar med ett nytt regelverk, ett uppdaterat regelverk för hur man kan kontrollera drönare och luftrummet för drönare för att kunna använda dem säkert och i stor skala. Som du har märkt vid det här laget, om du har tittat på mina tidigare videos, så intresserar jag mig en hel del för energiförbrukning och koldioxidutsläpp. Och när det handlar om drönare så kan man inte säga någonting generellt om det är bra eller dåligt jämfört med andra transportslag. En stor vinglös drönare som kör tunga laster, den är i regel betydligt sämre än att köra motsvarande last med en markbunden transport. Medan om man kör små laster med en drönare med vingar så kan den vara mycket bättre än att köra samma transport med en 10 eller 100 gånger tyngre bil. Så här kommer de 10 mest intressanta drönarbolagen i mitt tycke. Jag har lagt fokus på tillämpning av drönare snarare än att titta på den mest intressanta drönartekniken, tekniklösningarna. Och jag har också letat lite extra noga efter nordiska aktörer. På plats 10 har vi Air Forestry. De har en stor drönare som de gallrar skog med från luften. Fördelen är att behovet av stickvägar minskar så man kan få ut mer skog per ytenhet och att körskadorna från skogsmaskiner minskar. Det är ju bra, även om jag i samma andetag måste säga att jag inte alls är så förtjust i typiskt svensk skogsbruk med kalhuggning. Sverige har nu oerhört lite naturligt växande skog kvar. Det mesta är odlad, andefattig skog med samma ålder på träd av samma art. Det finns en liten mängd dödved och därmed också begränsad biologisk mångfald. Vi får hoppas att det är för ett skogsbruk som är bättre för biologisk mångfald som den här drönaren kommer att användas. På 9:e plats har vi kinesiska DJI. Det går inte att ha en topplista över intressanta drönarbolag utan att nämna DJI. Det här kinesiska bolaget har blivit den tydliga ledaren inom det hittills största drönarsegmentet kameradrönare. Men producerar också leverans- och jordbruksdrönare och återkommer lite högre upp i den här listan. På plats 8 har vi tyska Wingcopter som tillverkar leveransdrönare. Deras senaste annonserade version 198 har vingar,
kan göra 3 leveranser på samma resa och med en räckvidd på 11 mil och en maxlast på 6 kilo. Wingcopter har gjort en del sjukvårdsrelaterade transporter i Afrika och blodtransporter i Tyskland och har just meddelat att de fått en partner för att göra sjukvårdsrelaterade transporter i USA. De kan bli en intressant hårdvarupartner för många nya drönarbolag. På 7:e plats har vi norska Aviant som startade som ett studentföretag. De använder idag kinesiska drönare med vingar och har nischat in sig på sjukvårdsleveranser. De har just genomfört sina första leveranser av covid-prov i Norge och Sverige med riktigt lång räckvidd, 12 mil. Och de har också bevisat att de kan köra ner till minus 20 grader och samtidigt hålla lasten väl isolerad från kylan. På 6:e plats har vi svenska Katla som har en egenutvecklad drönare, Katla 25, som ska kunna ta upp till 10 kilo last och med upp till 10 mils räckvidd. Katla har just påbörjat en förstudie ihop med OK Västerbotten om bland annat hemleveranser i glesbygd. Katla 25 ska vara i kommersiell drift i år, 2022. På 5:e plats har vi svenska Arit som också har en egen hårdvara som från början utvecklades av KTH-studenter. Bolaget drog igång så sent som november 2020 och gjorde första leveransen i Sverige bara ett år senare, i november 2021, i samarbete med Region Halland. Det var ett par galetter som fick åka med på denna första kommersiella drönarleverans i Sverige. Näst på tur för Arit är hemleveranser i Norrtäljes skärgård i samarbete med ICA. På 4:e plats så har vi irländska Manna Drone Delivery. De har gjort framgångsrika tester under pandemin med 65 000 leveranser av upp till 2 kilo mat från restauranger och mataffärer, oftast inom 3 minuter. De har utvecklat sina egna drönare och säger att en anställd som kontrollerar flera drönare kan göra 20 leveranser i timmen, vilket är betydligt mer än med traditionella leveranslösningar. Nästa steg verkar vara att etablera deras tjänst i Storbritannien. På 3:e plats har vi israeliska Flytrex som använder kinesiska DJI-drönare för att göra autonoma hemleveranser av mat till förortsbor och har just ingått partnerskap med El Pollo Loco i USA. De har just fått tillstånd i USA att leverera inom en miles radie, alltså 1,6 kilometer ungefär, över bilar och människor. Flytrex har också gjort hemleveranser av e-handel på Island i samarbete med e-handelsföretaget AHA. De tog in ungefär 600 miljoner kronor i investeringar under 2021. På andra plats har vi amerikanska Zipline som började sin verksamhet i Afrika och har nu en omfattande sjukvårdsrelaterad leveransverksamhet där med hundratusentals genomförda leveranser av bland annat covid-vaccin. De har inte en vertikalstartande och landande drönare utan en avfyrningsramp och infångningsmekanism och släpper lasten med en enkel fallskärm. Zipline tog in över 2 miljarder kronor från investerare under 2021 och har just börjat leverera åt Walmart i USA. Och på första plats så har vi amerikanska och Alphabet-ägda Wing som har i princip obegränsad finansiering i ryggen. Alphabet är nämligen Googles moderbolag. De har gjort över 140 000 leveranser i USA, Australien och Finland än så länge. Och jag har hört att de snart är på väg in i Sverige också. De har fått en del klagomål från grannar på högt vinande ljud vid leveranser och har sagt att de ska börja med en drönare som ska halvera ljudnivån. I deras egna användarundersökningar så har de visat att de som inte prövat på drönarleveranser är till 23-50% positivt inställda, medan de som faktiskt har provat är till 87% positiva. Tack för att du tittat den här gången också och vi ses i nästa video.